Jag har spelat Minecraft ända sedan jag var 8 år. Men eftersom jag har spelat det så länge vill jag ta reda på om det finns någon liknande spel som är ännu bättre. Ja! Ingen chans att det här är ett riktigt spel. Så jag kommer testa 5 stycken Minecraft-kopior som blir sämre och sämre. Och det sista spelet borde på riktigt vara olagligt att spela. Jo! Det är på riktigt Among Us i Minecraft! Men låt oss börja med det första spelet som heter Mineclone. Och det här ser typ ut som en väldigt gammal version av Minecraft. Det här kanske är Minecraft om Minecraft typ aldrig uppdaterades. Så vi ska gå in i, vi provar survival antar jag. Okej, så det här spelet heter ju på riktigt Mineclone. Som erkänner ju typ att de faktiskt härmat Minecraft. Och jag har ett hus redan. Okej, jag lovar, jag byggde inte det här huset. Oh my god, jag kan hacka grejer med ett slag. Men jag får ingenting. Oh my god, jag får ingenting. Det verkar som att man inte får några blocks när man hackar grejer, antar jag. Okej, det här är väldigt svårt spel. Så jag får ingenting när jag... Oh my god, vilket stort träd! Jag vill gå och döda ett djur, jag har ett litet svärd här. Det har inte heller någon ljud i det här spelet. Och jag kan inte hacka med svärdet, okej. Jo, jag flyger typ! Nej! Okej, jag kan simma. Det är lugnt, jag kan simma. Jag kan inte simma upp för kanten! Jag kan på riktigt inte simma upp för kanten! Oh my god, okej, jag trodde jag skulle dö där. Men vi går fram till den här grisen. Oh my god, det ser på riktigt ut som en Minecraft-gris. What? Varför hoppar den så högt? Oh my god. Kom hit. Oh my god. Okej, den tar på riktigt livet av sig. Var tog den? Dödade jag grisen? Åh nej. Den såg på riktigt ledsen ut. Okej, jag mår typ dåligt över att jag faktiskt dödade den där grisen. Men det verkar inte som man kan göra så mycket i survival. Så vi provar om det är bättre i creative. Okej, så nu är vi inne i creative. Och det är svamp här. Varför är det svamp här? Och varför... Varför tar jag damage av svampen? Okej, det där är bara skumt. Boom, boom, boom. Okej, så vi är i creative. Men vi är typ inte i creative. För vi tar fortfarande damage. Jag lovar att vi gick in i creative, okej? Vi kan inte heller flyga. Det är typ exakt samma värld vi var i förut. Alltså, jag vill inte ens vara i den här världen. Men, då tänker man ju att man kanske kan... Jag vet inte, välja något block eller någonting. Men, man kan inte ens det. Man kan på riktigt inte välja... Varför är det block här? Om jag inte ens kan välja dem. Det här är sämst! Jag vill kunna bygga! Okej, så nu är det dags att sätta Mineclone på en T. List från D till S. S är det bästa, D är det sämsta. Och det här spelet var ganska likt Minecraft, men alltså det var på riktigt sämst. Alltså man kunde inte bygga, man kunde knappt göra någonting. Det fanns grisar, så det är typ det enda anledningen till att det faktiskt inte får D. Men vi lägger den här på C. Och det här är bara början, för vi har fortfarande 4 spel kvar som kommer bli ännu sämre. Men nästa spel vi ska spela heter Mini Blocks. Och det här ser faktiskt ganska bra ut. Okej, så finns Survival, Creative, Kit, PvP. Oh my god, det finns massa game mode. Okej, vi provar Survival, Normal. Okej, så nu är vi inne i survival och det verkar som det finns en zombie här som dör av solljuset. Let's go. Döda zombie. Oh my god, varför går han så skumt? Aj! Oh my god, varför är det så svårt? Aj. Oh my god, experience! Rotten flesh. Okej, det här är precis som Minecraft. Jag kan hacka sand. Okej, det här spelet är typ ganska bra nu i alla fall. Och det finns svamp här. Jag vet inte om det är bra att äta svamp, men det finns vatten. Okej, vad händer om man faller i vattnet? Oh my god. Okej, jag vet inte vad man gör i survival, men jag antar att vi går ut och provar typ någon annan game mode. Okej, så det verkar som att det också finns kit PvP, Skywars. Okej, vi går in i kit PvP och provar det. Jag har ju kört kit PvP liksom i Minecraft. Okej, Knight. Jag vill vara Knight. Oh my god, det här är precis som Minecraft. Oh my god. Okej, döda. Fokusera på honom. Let's go. Det är en grabb här. Oh my god, varför är jag så bra på det här? Oh my god. Kom igen, let's go. Oh my god, det här är precis som Minecraft kit PvP. Let's go. Vänta, vi måste fly. Nej, jag dog! Okej, varför var det här faktiskt kul? Okej, så Kit PvP var faktiskt mycket roligare än vad jag trodde. Men det verkar som det här spelet också har Skywars. Och jag kommer ihåg, alltså när jag var 12 år och spelade Skywars på min mammas dator. Jag tror på riktigt jag var bäst i världen. Alltså det var ingen som kunde vinna över mig också. Så vi ska se om jag är lika bra här, okej? Okej, så nu är vi i vår lilla låda här. Och om vi hoppar ner nu så kommer vi få massa grejer i kistorna. Okej, varför har de armor på sig redan? Varför har inte jag någon armor på mig? Oh my god. Okej, jag har på riktigt ingen armor på mig. Men vi måste se till och skaffa det. Okej, diamond leggings. Okej, och hoppas ingen kommer till mig nu. För då är jag typ körd. Oh my god, vi är helt diamond armor. En pickaxe. Vi har allting vi behöver. Okej, nu behöver vi bara gå till mitten och döda alla. Okej, mittenkistan. Let's go. Innan någon annan tar den. Boom. Guldäpple och enderpearls. Det är det bästa vi kan få. Oh my god, okej. Oh my god, okej. Han dog. Men jag tror vi kan typ ta den här grabben. Okej, vi måste vara smarta. Let's go! Dö! Nej, vänta, va? Okej, han dog. Det var tur att han dog, för annars hade det inte slutat bra, okej? Det är en grabb här. Okej, vi kan ta den här grabben. Vi kan 100% ta den här grabben. Vi behöver bara käka ett guldäpple. Jag tror vi kan hoppa sådär. Boom. Okej, nu ska vi bara ta den här grabben.
Let's go! Hej då! Okej, nu måste vi hitta de sista människorna i det här gamet och döda dem, okej? Var kan de vara? Okej, det är en grabb här. Boom. Det är två grabbar här. Är de här sista två? Nej, det är det inte. Let's go! Let's go! Okej, Enderpearl. Vad gör den här grabben? Let's go! Okej, vi tog han också. Har vi några pilar? Vi har pilar nu. Okej, jag tror jag ser den sista grabben här. Nu behöver vi vara försiktiga så att han inte faktiskt dödar. Let's go, let's go, let's go! Vi vann vårt första game i Minibloxia Star Wars, Bed Wars, Sky Wars. Jag vet inte vad det heter, men vi vann. Och Minibloxia var faktiskt mycket roligare än vad jag trodde. Det var typ precis som förra Minecraft, men det var fortfarande lite skumt. Men jag måste ändå ge det en A-tier. Och nästa spel vi ska spela heter Blockcraft. Och jag svär att jag har sett det här spelet innan. Okej, vad är det här för ljud? Jag tror det här är typ det spelet du måste spela om du inte har råd med Minecraft. Men oh my god, vad högt man hoppar. Man hoppar ashögt. Okej, press R to throw ball. Okej, så jag kan kasta bollar. Sus, frågetecken. Men, vad är det här för någonting? Kan jag gå in hit? Jag vill gå in hit. Okej, så nu är jag typ någon byggnad här. Oh my god, det här var typ coolt. En fackla. Glas, vi har glas. Oh my god, okej, det här är faktiskt ganska coolt. Men... det låter som Lego när man förstör det. Okej, det är lite skumt. Vad händer om man fortsätter grupp här? Okej, det är någon grej här med gräs. Är det här gräs? Det är gräs här. Okej, så det är gräs. Vi har gräs. Och så är det någon vatten. Oh my god. Okej, så jag överlevde det där. Okej, det var inte nice att vara i vatten. Man blev väldigt långsam. Det är en by här. Okej, så man kan kasta bollar. Oh my god. Man kan spana grejer. Man kan spana. Vad är det här? Kasta boll på dem. Oh my, de rör sig ju inte ens. Okej, så man kan kasta bollar. Man kan göra såna här djur. Man kan också bygga. Ah, det är så där man bygger. Okej, man kan bygga. Och sen kan man också, oh my god, man kan få saker att flyga. Oh my god, det här är fett coolt. Det här är fett coolt. Jag kan få saker att flyga. Oh my, jag får den här att flyga. Kom hit. Oh my god, vänta, kan jag få mig själv att flyga? Vänta, kan jag få mig själv att flyga? Yo! Vänta, vad händer om jag gör det flera gånger? Yo! Okej, så man kan flyga. Och jag tror jag har grejer här i mitt inventory. Jag vet inte vad det här är för någonting. Svärd fick jag nu. Okej, det här spelet är väldigt skumt. Jag vet inte vad det här ska gå ut på. Jag kan fortfarande kasta bollar. Men det är dags att rita det här nu. Okej, så Blockcraft var faktiskt inte alls lika kul som Miniblocks, det tidigare spelet. Och jag måste nog säga att, alltså det var inte sämre än Miniclone. Så jag säger att de typ måste vara på samma grej. För man kunde typ inte göra någonting i det här. Så jag ger Blockcraft en C-tier. Nu har vi bara två spel kvar och tydligen ska de här vara de sämsta hittills. Så prenumerera eftersom jag utsätter mig för det här för er underhållning. Men nästa spel vi ska spela heter ZooCraft. Okej, jag vet inte vad det här är, men det verkar som det är typ ett zoo och Minecraft. Welcome to ZooCraft. Your task is to build a zoo and fill all the pens with animals. Okej, village. Jag har bara ett ställe att gå. Okej, så man kan tjäna pengar i det här. Okej, get three ropes. Jag vet inte vad ett rope är för någonting. Oh my god. Aj! Okej, den här slår inte tillbaks. Okej, let's go. Dog. Okej, jag fick en dog. Let's go. Åh, som jag slår djur. Ah, vänta, jag vill ha den här kon på riktigt. Yes! Okej, nu har jag massa djur. Jag har djur som älskar mig. Let's go. Okej, om jag nu lägger in dem där så får jag tydligen pengar. Och jag antar att man kan typ köpa fler grejer. Okej, den här hunden är på riktigt glad för att jag slår honom. Det maker ingen sens. Okej, kon är också glad. Kon vill också följa med. Okej, let's go. Så i det här spelet verkar det som man typ kan slå djur. Jag vet inte, jag antar att det är som Minecraft. Att man slår grejer så får man dem, okej? Åh, jag behöver samla in en viss mängd djur. Ni ser, jag behöver samla in två grisar. Nej, tre grisar och två kor. Okej, vad händer nu? Victory! Next! Oh my god, jag fick en paycheck! Okej, jag ska samla in tre grisar. Okej, så det är som att man samlar in liksom specifika djur. Och sen blir det som uppdrag och så måste man klara dem och så får man massa pengar. Så jag antar att jag behöver samla in en till dog och en till gris. Let's go, let's go! Okej, let's go, let's go, let's go. Följ med mig här. Let's go! Okej, to the zoo. Vad händer om jag går till the zoo? Ja, så här är typ mitt zoo. Och jag antar att jag kan uppgradera grejer här. Training, power. Okej, jag uppgraderar någonting. Och nu kanske jag kan gå tillbaka. Ah, det här var ändå ett coolt spel. Men det är inte särskilt likt Minecraft. Okej, så jag antar att det här spelet bara går ut på att man ska samla ihop massa djur. Typ som den här kossan. Och sen ska man bara typ uppgradera sin bas och samla ihop ännu fler djur. Men nu är det dags att rita det här spelet. Okej, så det här spelet var faktiskt ett av de bästa hittills av någon anledning. Däremot var det inte likt Minecraft. Okej, de hade liksom Minecraft-figurer, men det var typ ett helt annat spel. Och därför, jag måste fortfarande ge den här en B-tier. Nu är det äntligen dags för det sista spelet som ska vara det absolut sämsta.
sämsta. Okej, så det sista spelet vi ska spela heter Minecube. Och tydligen ska det finnas några väldigt sus-grejer i det här spelet. Och jag har ingen aning om vad de är. Okej, vi har något ägg. Vi har ett diamondsvärd. Vi har en picka. Okej, varför är den här scrollen åt fel håll? Okej, men vi har en pickaxe. Kan man mina grejer? Oh, det låter som Minecraft. Det låter som Minecraft. Man kan greja. En yxa har vi av någon anledning. De hackar lika snabbt. Jag vet inte varför man har två grejer. Och vi har också ett svärd. Men jag tror det är de här äggen som skulle vara väldigt sus. Okej? Okay? Så vi ska se vad som händer om vi nu sätter ut ägget. 3, 2, 1. Jo! Vad var det där? Varför är Poppy Playtime i Minecube? Jo! Okej, det där är på riktigt fett sus. Okej, vad gör det röda ägget? Jo! Det är på riktigt Among Us i Minecraft! Jo! Okej, det där är på riktigt sus. Varför har de lagt in Among Us i det här spelet? Okej, jag tror det finns ännu mer. Oh my god, det finns ännu fler ägg. Oh my god. Okej, vi provar alla ägg och ser vad de gör. Jag är faktiskt ganska nyfiken. Jag vet att jag inte borde vara det, men vi provar äggen, okej? Okay? Vi provar äggen. Okej, så vi har ett orange ägg. Vad gör det här? Jo, är det här det här är Five Nights at Freddy's. Okej, så vi har Five Nights at Freddy's. Och vad är det här då? Jo, okej, det här är som Brain Rot Minecraft. Oh my god, okej, jag tror vi måste döda den här. Den är typ jättefarlig, vi måste döda den här. Okej, okej, den var inte så svår att döda. Men vad gör de andra äggen? Rosa. Okej, så det är Freddy, antar jag. Vad är det här? Nej, alltså det här är så brain rot. Oh my god, det här är på riktigt så brain rot. Varför spelar jag det här? Okej, det här är bra. Ja! Vi har SpongeBob i Minecraft. Och nu ska du dö. Nah. Ingen chans att den gör det här ljudet. Okej, så för det sista spelet, vi hade på riktigt Among Us och massa andra sus-grejer i Minecraft. Och det här var alldeles för brain rot, så jag måste lägga det här på D-tier, den absolut sämsta. Men det var allting för den här videon. Om du gillade den, klicka på en annan video på skärmen just nu och glöm inte att prenumerera.